Jag heter då Daniel Karlsson, grundare till Hoffman. Fast idag är jag inte ensam om det längre. Vi är fyra killkompisar som arrangerar Hoffman. Det är väldigt för stort att hålla i själv. ...2004 så var det midsommarafton som vi bestämde oss för att göra någonting. Någonting nytt. Så vi samlades ute i Daxfors, det är 2 mil från Varberg. Och där bestämde sig att gå då 20 km och dricka en hoff varje kilometer. Där 20 km hoffman. Det blev rätt lyckat, vi hade fantastiskt roligt. Vi hade ösregn fram till Tvåker, så alla gick med regnkläder. Strax efter Tvåker, det är alltså halvväg, så öppnade himlen upp sig, blev strålande sol. Så vi gick där i regnkläder, det var helt genomsvettigt. Vi hade alltså en fantastisk dag. Vi var ungefär 25 som gick då. Målet är väl att ta sig i mål, som sagt, men frågan är ju hur det kommer gå. Efter det, det var inte någon tradition som vi hade tänkt att fortsätta med. Höll upp i flera år. Hade mycket påtryckningar att det var folk som ville gå igen. Så för 3 år sedan så körde vi då en vända till. Då var vi 150 personer som gick. Och likadant där, kanonväder, hade varit succé. Ja, jag åker bara hit för att doppa. Det var allt. Så nu är klockan 10:30. Bussarna är på plats här idag. Det är 19 bussar. Den känslan när man ser bussarna rullar in en efter en, det är som att ryser. Det är riktigt läckert. Då börjar man inse hur stort arrangemanget är. Så nu börjar folk komma på plats. Folk börjar få sina nummerlappar. Tanken är att det ska komma härifrån klockan 11 och det kommer väl troligtvis inte hålla. Men vi börjar på att lasta bussarna vid 11 varje fall för att då ges ut mot startplatsen. Och där ute då väntar då en runkbandet kommer spela deras 2 senaste Hoffman-låtar. Ett annat band som har gjort en Hoffman-låt som inte kommer uppträda på vi startar, men kommer gå och spela under tiden vi promenerar. Och som sagt, som ni märker, ser i vädret här är ju kanoner av, så att det här kan inte misslyckas. Det här kommer bli årets arrangemang, utan tvekan. Nu kör vi! Hoffman. Ni är mot musik innan, va? Så det är lite fysiskt med folk där nere. Ja, jag börjar. Här börjar jag fysiskt. Det kommer vara en klocka som börjar ticka sekunden vi börjar promenera härifrån. Så att alla kommer fotas vid målgång. För att underlätta lite. Jag har gått 4 år och jag har aldrig kommit ihåg vilken tid jag har haft. Så att nu får vi det på bild. Det kommer läggas upp på hemsidan. Så att om alla försöker hålla sig snygga och städade vid målfotot, det har varit bra. Då står det väl egentligen på tur att ta upp runkbandet. Hoffman, hej, Hoffman, H. Sätt igång och börja gå med 20 på min rygg. Sätt igång och supersnygg. 19 kvar att dra mot mål. Lätt för mig en man av stål. Jag är för att dricka stöl och utlöda ett bröl. Många mila vandra, men jag ska inte till stan. Bli full och pissa ner mig, krypa fram längs trottoar. För det är Hoffman, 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 Hoffman. Hoffman.
Oj! Kan du ha mig full, Erik? Ja. Fan. Ja, nu. En öl till. Ja, vi ska hinna med. Detta går ju bra. Halvvägs kommer aldrig klara. Aldrig. Kommer definitivt klara. Nej. Jävla hynda. Kaffe. Kan du glömma det? Jävla lammafasen. Nu är vi inne på jag tror vi är någonstans 6, 7, 8 kilometer kvar. Min påse med kapsylar börjar fyllas på varje gång. Och det är så jäkla mysigt i år för att människor som bor runt omkring här i trakten har ställt ut stånd här och så blir det fika. Ja, det är helt fantastiskt. Jag gillar det, jag älskar det. Kom, kommer min kaffe. Som jag smeter ditt ben. Olle. Hej älskling. Hej hjärtat. Det här är det bästa jag någonsin gjort i hela mitt liv. Den bästa marschen man någonsin kan gå. Den bästa marschen som jag någonsin gjort i hela mitt liv. Öl, lättklädda brudar. Han ska gå och berätta och få en stor kyss när jag kommer i mål. Det är så bra. Det är så bra det här. Många mil att vandra, ingenting kan stoppa mig. Det är full och visa på öven och krägas på en tjej för det. Vad gör vi? Vad gör vi? Sätta med. Nu är vi på kilometer 11. 20 kilometer. Ja, vilken är vi som? 11 man. Bra, du har steg. Runt 11 eller 12. Ingen som vet. Jag har en öl, jag är nöjd. Där, Magnen är inte bra för en öl på. Fanny Bård. Fanny Bård. Ja, hon kommer inte hålla. Det är, hon kommer hålla. Det vet vi alla. Men, är det sant att du inte har med några öl alls? Att du bara kör på bröst och skärm? Fan, vi kör på bröst och skärm. Vem säger så till sin bästa vän? Nej men då har vi 8-9 kilometer kvar. Ja, vi kommer göra dem bra. Kör vi stenhårt. Vi har ett problem. Det är ett jättestort problem. Hon är ute alla sina öl. Jag har övat på det här men det gick inte som jag trodde. Nej men det är så, vi var 25 personer och vi kände att vi gör någonting nytt. Vi går inte Varberg, så dricker vi en öl varje kilometer. Och det blir 20 kilometer och det var hopp vi drack. Och det sattes det någonstans där innan. Så går vi 20 kilometer, vi dricker hopp. 20 kilometer hoppman. Svara så är det inte. Gången efter så blir det erotiskt tema. Och sen har man varit fast för det. Folk gillar att klara av sig. Det gör vi alla.
Det är helt kul. Det är helt kul. Ja, det är kul. Det här är ett underbart event. Och som sheriff i stan här så får man ju hålla ställningarna. Det är inget lätt jobb, men vad ska man säga? Man får ju göra sitt jobb, helt enkelt. Du är inte så bra på det. Jag får skåra lite. Alltså det finns luder i stan också och sånt och... Det är så alltså? Ja, det gör ju det. Man kan ju inte... Nej, det är king. Man kan ju inte hålla bort alla kriminalitet. Utan men, man tar det man kan plocka bort. Jag saknar min ölbärare. Vi har en öl kvar, tror jag. Du har gått ifrån ölen. Vi har liksom hiskeligt tempo. Så det är... Hångel! Det är hångel. Glöm inte att filma hånglet. Fan, smitta inte henne. Det är väldigt bra, väldigt innovativt att komma på sådana här grejer att... Ja, nu kommer smartheadet fram. Liksom glida runt med jävla massa man och dricka pils. Är det fint eller? Minus noll för att du förbränner kalorier och tar in kalorier så du kommer hem. Så har du egentligen gjort någonting. Hoffmans stock, Hoffmans sten. Blir aldrig trött i mina ben. Med 16 bruskis till. En påse chips med dill. Berätta hur läget är. Ja. Nu har man gått en liten bit, va? Och nu börjar det liksom fylla upp lite glädje i kroppen, va? Man kan säga att det är ungefär 8 kvar nu. 8? Ja, oh, fan. Du är helt grym. Oh. Har vi gått? Vi har inte ens gått 12 kilometer än. Nej, vi har inte ens gått 12. Och jag är så jävla trött på livet just nu. Men jag hoppas att det vänder. Nu är de här jättevarma också. Jag var inte jätterutinerad inför det här loppet. Nästa år, då jävlar, då kommer jag vara bättre. Då ska jag ha en kylväska bättre med mig. Bättre förberedd. Ja, bättre förberedd. Och en vagn, och en kylväska, och musik. Skål.
Jag börjar bli full. Jag har sparat varenda kapsyl som jag har slitit från dessa flaskor. Och hur många? Jag har tappat räkningen. Men jag har sparat varenda kapsyl. Så vi räknar sen när jag kommer in i mål. Ja, då har vi 3 kilometer kvar. Det går bra, det är fint väder. Det är mycket nudist. Jag älskar publiken. Skål pojkar! Jävla tjackisar. Ja, jag kan säga att jag har haft en perfekt dag. God bränna. Öle gick bra, siden 7-0 går också bra. Vädret är guld. Och flickorna är jättefina. Hoffman, Hoffman, Hoffman hela dagen. Vi går Hoffman, Hoffman, Hoffman. Marscherar genom stan. Vi går Hoffman, Hoffman, Hoffman. Marscherar genom stan. Vi går Hoffman, Hoffman. En öl kvar. Väldigt bra lopp. Mycket folk. Bra väder. Allting gött. Skål. Nu har jag 100 meter kvar. Det finns inte. Det är så fantastiskt. Allting har varit helt perfekt. Jag har 100 meter kvar. Någonstans. Jag ser målet. Men vem fan ringer nu? Det blir inte bättre än så här. Det blir inte bättre än så här. Jävligt fulla och ja du, slut i fötterna kan man säga om något. Det är lite ont, det är gött att det är snart slut. Ja. Det är bara några meter kvar. Det känns underbart. Ring om livet! Mål. I och för sig, ja, en hård kvar. Ja, en hård kvar. Alla älskar arrangemanget. Det är så jävla bra. Jag älskar det. Men någonstans är det. Polisen älskar det. Alla gör det. Så är det någonstans här ändå. Skål. Jag vill tacka för mig. Jag ska säga. Adjö. Det är bra. Det funkar. Du funkar. Allting funkar. Adjö. Tidig sommarmorgon. Vi träffas för att gå. Men när kvällen kommer kan ju ingen jävel klara stå. Men 20 på flaket så är man ganska glad. Och när alla har fler så är vi framme i vår stad. När vi hoppan, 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 hoppan hela dagen. Vi går hoppan, hoppan, hoppan. Vi marscherar in på stan. Vi går hoppan, hoppan, hoppan. Man blir stor och stark. Vi går hoppan, hoppan, hoppan. Slumrar till någon park. På bussen ut mot dagslås. Känslan ganska svar. Man vill ju börja dricka utan samvetsbad. Jag har fixat, jag har tronat med en läcker skrud. Enligt årets tema är det bra att visa hud. Stämningen på topp. Snart blir det första av alla 20 stopp. Det är dags att öppna gymfen och släppa mitt urin. För man ska ju dricka som en duraste kanin. När man går hoppan, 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 hoppan hela dagen. Vi går hoppan, hoppan, hoppan. Vi marscherar in mot stan. Ja, vi går hoppan, hoppan, hoppan. Man blir stor och stark. Vi går hoppan, hoppan, hoppan. Glömmer till någon park. Alla höjer
Vad säger man? Au!